Vinden skapar tid för sina medspelare. Nordin. Och så Hayashi. Här kommer jätteläge då. Och det är stolpen. Och den bollen är över linjen. Det är 1-0 AIK. Det är ju viss tur. En gnutta tur. När den bollen går i ryggen. På Enblom och in. Danielsson. Oh! Jenny Danielsson. Hon fångar upp den här bollen strax utanför straffområdet och klipper till. Och för Tove Enblom så var det inte mycket att göra på det där, till och med via stolpen. Det är ett misslyckat uppspelsförsök från Wickenheiser som Danielsson snappar upp och så vänder upp och klipper ju till. Och vilket fantastiskt vackert fotbollsmål Danielsson bjuder på. Och Nyberg, är det en fin boll inåt? Och man får trång mål, Collin. Och där kommer också reduceringen. Det är så viktigt. Ja, det var 11 minuter kvar. Det var ju precis det vi sa. Det var ju precis det som hon och Ayashi inser. Ja, men nu är det ju dags att sätta dit den. Och dessutom reducering. Och nu är det verkligen match. Eller att byta in Grabus här först. Först följa det här. Där Simpson drar den in centralt. Och Collin dyker upp och gör reduceringen. Den kom från ingenstans den där. Det här läget. Framspelningen var det sista Simpson gjorde. Nu hon som lämnar planen efter att ha jobbat väldigt hårt. Vad säger de om debuten sammantaget? Många löpmeter, men har hon fått säga övrigt? Hayashi. Asher. Ja, snyggt gjort. Asher ner mot Collin. Och i stoppen! Asher följer runt. Ja. Det är reducerat! Snyggt! Se här också att hon fullföljer löpningen, hoppas på en retur där. Det gör att hon kan stöta in ett med bollen, Caroline Murray. Murray. Bra, och nicken ifrån Collin. Ja, den är inne! 2-3. Andra målet för säsongen ifrån Kajsa Collin då. Asher. Dra på ett skott och den här letar sig in! Oj, oj. Den letar sig in! Det är reducerat för AIK. Eken, man har bjudit in, låtit AIK få ha bollen betydligt mycket mer. Vi vet att Asher har en fin vänsterfot och nu är det lite tursamt. Självklart det blir en styrning och Lök kan inte riktigt parera. Men det som är intressant... Ska Kajsa Collin hitta nätet. Här är det hon med bollen i alla fall. Skicka in den mot Hayashi. Här är det! 1-0 AIK! Såja! Hon och Hayashi drar dit den från nära håll. Kajsa Collin med förarbetet. Och hör och häpna, AIK leder. Och till stor del ganska så... icke välspelad, men Collins inlägg är ju fantastiskt bra till Hayashi som... Och här kommer ju ett jätteläge för Simsen. Ska hon spela Hallin i sidled? Visst gör de det, och då har vi en AIK-reducering. Bra gjort Jansson, bra driv med bollen. Collin i sin tur. Oj, oj, oj! Det är kvitterat! Det är kvitterat! Och det är ett mycket vackert spel som leder till 1-1. Man är en man mindre på planen. Trots det så gör inhopparen det hon vill göra. Det hon ska göra. Det är AIK som... Och Murray har kommit in också. Läggs försöket och det här är då ett mål. Jajamensan! Det är Murray som kom in nu som... Visst är hon väl på den? Visst är hon på den, Wendberg? Murray. Ja då, hon vinner loss den. Kan också kanske göra mål här. Det borde vara straff. Det måste ju vara straff. Är det inte det? Det är mål istället. Jajamensan! Remy Simpson. Det är ju Murray som ska ha givetvis all eloge här för sitt arbete.
Och skulle ha haft en straff såklart om inte hon hade fått fram den bollen till Remy Simsen. Det är ju... Ja, är det Regnos Valcic den här gången, så det är farligt. Nildén vinner boll igen. Nästa farlighet, och här kommer reduceringen. Ja, det är mycket slarvigt två gånger om. Och det är ju Simsen. Det här var ju det läget tidigare. Murray fick chansen då. AIK får... Ja, hörnan slås. Bra, den är faktiskt i mål! Jajamensan, Nordin trycker dit den! Det är reducerat. Den här matchen lever. Ja, vi ser att Frame, hon tar sig inte ut. Utan hon blir kvar på linjen, kan inte agera. Hörna AIK, Lindahl är där. Kommer allt närmare en första Djurgårdsnolla. Och samtidigt som jag är inne på detta så reducerar AIK. Det var ju precis vad AIK behövde och vad matchen behövde. Nytt inlägg att vänta. Jansson ytterligare en gång och ytterligare en AIK-reducering. Det blev 4-2 när lagen möttes på Skytteholm och det är 4-2-läge nu också. Kom on, Nildén. Den sätter den för AIK, det är kvitterat, 1-1. Visserligen haft ett anfallsspel som har haft tendenser, men här är det en stark kontring, också bra av Nildén och hålla försvararna bakom sig där hela vägen. Med sig Jansson, stor ytter, Matilda Nildén. Ja, hur långt ska hon ta sig, Nildén, hela vägen i stolpen? Det är ett jätteläge för Nildén att göra 1-0. Här då, Abe når in det till Simsen. Ny chans Nildén, och då sitter också bollen. AIK tar ledningen med 1-0 i den 8:e minuten. Och Nildén, ja, hon kan jubla stort för hon gör mål i den andra matchen i rad. Det har varit nattsvart för AIK. Nu tar man ledningen och får en fin start här på Skytteholm. Och det var ju så nära redan i första chansen för Matilda Nildén och en träff. Kul att se också att det blir mål här i inledningen av matchen, med tanke på att det kanske öppnar upp då spel.